Bästa tränarteamet som landet kan visa upp. Var det hyggligt? Johan Arning har varit här förut. Har ni som har varit här tidigare träffat honom? Han har spelat i Djurgården, han har spelat i Norge, han har vunnit SM-guld. Han har varit faktiskt ungdomsproffs i Italien. Det var hyggligt. Ja. Så har vi Sören Åkerby, en av landets mest erfarna tränare. Han har tränat Malmö, han har tränat Djurgården, vunnit SM-guld med Djurgården. Han har tränat i Norge, glömde jag något Sören? Danmark. Danmark, precis Sundsvall. Ja. Sundsvall. Ja. Och där är han då. Ja, ja. Det var du som planterade det. Absolut. Det är därför de är med. Det är därför de är där de är. Kenny Pavey. Har varit här tidigare också. Han har spelat mest i Hammarby genom åren. Nej. Det här är en supergnagare. Det är AIK. Och sen kom han till Sverige och spelade i Ljungskile ett tag. Och i Öster, va? Ja. Det är en Millwall-fan. Om man inte glömma. Det var... De har fanns inga Millwall. Och så Bobby Stefanidis. Har också varit utomlands och spelat i Grekland bland annat, i kära Grekland. Han är djurgårdare, han har spelat i Helsingborg, Malmö och, glömde jag något? Danmark. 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 Ja just det, Danmark också. Bilen går fort. Som sagt var ett väl rutinerat gäng som kan lära er mycket till de som vill lyssna och vara med. Nu ska ni få grupperna.